4103 eller 5104 som vi har här. Beräkna omkrets och area av rektangeln och triangeln. Så för A så har vi area är lika med basen gånger höjden. Så har vi basen som är 6,4 och höjden som är 3,5. Så har vi 6,4 multiplicerat med 3,5. Om jag ska använda min miniräknare, jag hoppas att man får. Men om man får inte göra det så, ja, man kan multiplicera som det är. Så 6,4 multiplicerar med 3,4. Då har vi 22,4. Och glöm aldrig att skriva enheten. Och det är area. Då pratar vi om kvadrat. Och då har vi omkretsen är lika med 2 basen och därmed 2 höjden. Ni kan naturligtvis skriva basen plus höjden plus basen plus höjden. Det är också okej. Det är inga problem med den. Så 2 multiplicerar med 6,4 och därmed 2 multiplicerar med 3,5. Då har vi 8. 2 gånger 6 är 12,8. Och därmed 7, den här är 7. Så har vi 19,8 cm. Ska vi titta på B. Då har vi den triangel så arean är lika med basen multiplicerar med höjden dividerat med 2. Basen är 7 multiplicerat med höjden är 3,8 dividerat med 2. Så har vi 7 multiplicerat med 1,9. Så har vi 7 gånger 9 är 63. 7 gånger 1 är 13. 13,3 kvadratcentimeter. 13. Hoppas det. Ja, och sen har vi omkretsen är lika med, då har vi A plus B plus C. Det spelar ingen roll var man börjar, så 4,3 och därmed 7,0 och därmed 6,3. Så har vi 13, 17,6 cm.